Har du med dig hela släkten? Oj, ja. Det är många familjer här. Oj, oj, oj. Vad bra. Tack så jättemycket. Vad gulligt av er. Thank you.
Marsha? Ja? Nu får vi ställa upp. Nej, det är roligt. Det är roligt med alla som besöker. Det är svårt att jobba då när det är besök. Det klarar sig inte över vintern. Finns det någonting som är svårt att odla för dig här? Eller er? Nej, egentligen inte. Det mesta, det brukar gå att hitta någon plats där det trivs. Vi har ju... Ja, du ser fel. Okej. Nej då, vi klarar det mesta faktiskt. Förutom citrus. Ja. Tack snälla du. Ja, underbart. Men måste du titta att det blev någonting först? Tack snälla du. Titta att det blev något. Gud vad bra. Du tar kvitton den här maskinen.